Jag heter Mikael och jag följer min intuition. Jag känner att jag rör mig, men jag gör ingenting för att röra mig. Det bara går automatiskt, så jag bara flyter med, känns det. Många gånger så när jag träffar människor så är det min intuition som styr mig, kan man säga. För 20 år sedan så bestämde jag mig för att bemästra min intuition. Jag vill ta reda på vad händer med människa 100% så långt det är möjligt följer sin egen intuition i varje beslut. Så jag är så tacksam för jag lyckats aktivera mig själv kanske mer än de flesta människor har gjort. Jag längtar efter att mer människor ska våga bli sig själva och bli naturliga istället för att vara radiostyrda robotar och missa livet. För det första är att bli ärlig med sig själv, känna in liksom så mycket man vågar. Det är att vara modig, att följa sin känsla, och då är det rätt så bra det här med att man blir attraherad eller tycker att något är fint eller vackert, att våga uttrycka det. Det är mitt absolut bästa tips om man vill bli glad och bli fri. Och bli en självtänkande människa. Känna en frid, en stillhet, ett lugn. Det är jätteviktigt. Lita på att bli lugn och finna dig själv och din kraft.